Det var många som luktade lite köttbullar och som öppnade en köttbulleförpackning, lite så. Väldigt mycket lök. Ja, inte jättegott. Mina kompisar, de var lite tidigare än mig, så man märkte ju att de svettades lite mer och man kände ju ibland att de luktade äckligt. Men jag struntade typ i det. Det är så här, jag sa väl att du luktade kanske lite äckligt, men jag gjorde ingen big deal av det. Mina föräldrar sa så här, du luktar svett och sånt, du måste börja ta deodorant. Jag sa så här, jag luktar inte så mycket. Jag kände liksom, jag märkte inte det så, men de märkte ju det. Lukten, för när man var liten, det inget alls liksom. Men sen när man kommer in i puberteten så börjar lukten. Som vi vet, alla svettas. Och i puberteten börjar det märkas mer. För det är då svetten kickar igång på riktigt. Och det kan också märkas på lukten. Det är egentligen inte själva svetten som luktar. Den består ju mest av vatten. Men när svetten blandas med salter och andra ämnen på huden så dyker bakterier upp och bryter ner de här ämnena. Och det är då det börjar lukta. Så om du har en ren hud med lite bakterier så luktar det mindre. Ibland kan det lukta surt. Lite starkt kanske. Det luktar inte gott. Det luktar olika från person till person faktiskt. Det är en tydlig doft, men inte liksom en positiv doft. Det går liksom inte att beskriva, utan det luktar bara smutsigt, typ fel. Inte riktigt som sopor, men det är som att det är naturligt, det är en lukt som man inte ska tycka om. Så. Ja, det luktar svett. Lukten styrs också av fler saker än bakterierna. Där du har hår på kroppen finns en speciell doftkörtel. Den vaknar till liv i puberteten. Men det kan också ha att göra med stress och vad du äter. Så om du till exempel äter tacos med stark sås så kan svetten faktiskt lukta lite tacos. Det kan lukta olika mycket på olika delar av kroppen. Och hur svetten luktar, det är också olika från person till person. Jag började använda deo innan jag började svettas. Och det var det många andra som gjorde. De använde det lite som liksom en parfymgrej, tror jag. Jag förstod inte riktigt varför man gjorde det. Och sen så insåg jag ju det då, när jag började svettas. Ja, men mina föräldrar sa att du får väl börja duscha oftare och använda mer deo nu. Jag tänkte att varför då? Det känns väl onödigt. Det är ju lite slöseri. Men sen kom jag ju på att det är väl klart att man ska duscha ofta. Jag började tvätta mig med shampoo oftare. Och sen började jag använda deo varje dag. Innan jag började svettas, då använde jag bara deo typ så här ibland, typ för att det var typ om man skulle äta ut eller något. Om man inte tog deodorant så kunde man lukta väldigt mycket, så nästan dagen förstörd liksom. Den var typ grön kork och så vit och så tror jag det var aloe vera doft. Jag tror faktiskt jag började med det redan när jag började svettas, eller till och med tidigare, bara för att vara liksom redo. För att jag ville inte att folk skulle tycka illa om mig. Jag ville inte att folk skulle känna att nej, men hon luktar äckligt, hon luktar sådär. Så att jag började så tidigt som möjligt. 5 tips mot lukt och svettfläckar. Deodorant gör så att ta bort lukten av svett som bildas då. Och antiperspirant, men det står för att man inte ska perspirera, att man inte ska svettas. Så det sätter sig mer som ett skydd, att man inte ska komma svett alls liksom. Om du svettas mycket under armarna, ha inte för tajta kläder. Skippa också kläder som skaver och irriterar i armhålorna. Bra så här, dölja svett, att inte ha på sig gråa tröjor. För de ser man svett väldigt tydligt i. Gråa tröjor var ju mardrömmen, så då fick man alltid ha någon tröja under. Jag har märkt gråa mjukisbyxor. Och då syns svetten väldigt tydligt liksom vid rumpområdet typ. Det var inte så trevligt. Det kändes lite ofräscht och pinsamt. Har du mycket fotsvett är ett tips att byta mellan olika skor så de hinner torka inuti innan du använder dem igen. Skor av läder eller tyg är bättre än skor av plast. Man kan ta trosskydd, alltså man liksom klistrar fast den i tröjan och då suger det åt sig liksom svetten, så då blir det aldrig några ringar. Jag hade en grå tajt tröja och det var svarta fläckar där under, liksom de var helt blöta och jag var, vad gör jag nu? Så jag gick in på toan, torkade med papper, gjorde typ allt jag kunde, sen tog jag bindor och satt innanför och klistrade fast där. Så där satt de och det räddade min dag. Och då kunde mamma ge väldigt så här skumma reaktioner när hon skulle tvätta och jag hade glömt ta bort det där. Ja, hon var chockad.
Ja, kom ihåg nu att alla luktar svett. Men det kanske bara du som tänker på att just din svett luktar. Och sen så kan det ju vara så att om man tycker om någon så tycker man också att den svettlukt luktar supergott. Mindre hållbara tips var väl typ att man inte skulle röra på sig så mycket för att då svettas man och sådana grejer. Men egentligen bästa tipset är väl att inte tänka på det så mycket. För att som för mig, när jag tänker på det så svettas jag mer för att jag blir nervös. Har du tvättat händerna typ? Och jag bara, nej. Nej men du är helt blöt. Och han liksom bara, jag tror vi måste avbryta. Och då när jag tog av mig det så var jag jättesvettig, så jag tillbringade hela lunchrasten i en toalett och försökte torka det. Och mina kompisar gick runt och letade efter mig tydligen. Det är väldigt bra att duscha på morgonen. Och det ju kan vara bra. Passiga tröjor. Jag vet inte. Duscha och tvätta kroppen. Ja, inte för tajta kläder. Alltså jag har inte haft så himla många svettfläckar. Än.